بسم الله. Road to the final. Uh-oh. Did I not? Oh, road to the final walkout. No way. Tjej tjej, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi en icon. Vi har två sjuka Road to the Final packs som vi har packat, som jag kommer ha in i den här videon. Ni kommer få se det snart i videon lite senare. Men innan vi kör igång så vill jag bara säga till er, det här kommer vara en video om två olika delar av en video. Så två videos i en typ, där jag gör först en icon SPC, eller en icon från Footswaps. Och sen kommer jag visa er mitt lag, för jag behöver faktiskt lite hjälp av er med mitt lag, hur jag ska göra och vilka spelare ska ha i mitt lag och så vidare. Sen så vill jag bara säga till att subscribe på kanalen om du är ny och likea den här videon. Glöm inte även att följa mig på Twitch, för jag streamar jävligt mycket där nu. Och de här highlightsen ni brukar se är det från mina Twitch streams. Så gå in och följa mig på Twitch, länk finns i beskrivningen. Jag hade uppskattat fett mycket ifall ni kunde följa och komma in och supporta när jag streamar. Bara chillar och hänger med oss. Men i alla fall, jag kommer snacka jättemycket mer nu här i introt. Vi hoppar in i videon så får vi se vilket lag jag har och ta emot icon swapsen. Let's go. Okej, som ni ser på FIFAs eller på gameplayet, så har vi vår sista foot swap, eller ja, som jag har grindat för, sista tokenet. Och herregud, det var ett helvete att få de här. Jag ska inte ljuga för er. Det var ett helvete att skaffa de här. Men efter några veckor så fick vi äntligen klart, inte allihopa, men tillräckligt för den iconen jag vill ha. Och ni kommer se vilken icon jag kommer skaffa. Jag funderade först på att skaffa Zanetti som högerback, eftersom att jag kommer ha honom. Ifall jag skaffar Zanetti så kommer jag ha honom resten av spelet. Men så tänkte jag även, vet du vad, jag vill inte ha Zanetti. Jag pallar inte grinda till Zanetti. Och inte bara det, det är bara för att jag vill ha en annan icon också. Det är my man Rio Ferdinand. Okej, det är en swaps skillnad, men jag vill fan ha Rio Ferdinand. För att jag tar, alltså, han är mitt bak och jag älskar Rio Ferdinand. Så varför inte lämna in, eller skaffa honom. Så vi kommer börja med att lämna in första specien här. Och här är alla skaffade. Vi lämnar in den. Boom, där har vi honom. Och så lämnar vi in. Vi lämnar detta. Och så får vi ta emot my man Rio Ferdinand. Let's go. Hej, där har vi honom. Får se när han kommer ut också. Jag vet inte om ljudet kommer vara på eller inte. Åh, oh, jävlar. För mig är ljudet fett högt. Jag vet inte om ni hör ljudet högt eller inte. Men Rio Ferdinand. Let's go. Riktigt, riktigt fint kort faktiskt. Jag ska tyga för er. Riktigt jävla fint kort. Jag kommer visa mitt lag alldeles strax. Men innan jag går in och visar er mitt lag så vill jag bara visa er ett pack. För att om jag visar mitt lag så kommer det vara spoiler. Så härifrån kommer ni se en liten highlight från min stream när jag packade en sjuk Road to the Final. Så kolla klart videon så får ni se vem jag packar. Så ses vi efter packet, så får ni hjälpa mig med mitt lag helt enkelt. Så stanna kvar, kolla klart videon, så får ni hjälpa mig med mitt lag också. Så yes. Walkat nu alltså så länge som jag spelar in detta till en video också ifall du packar någonting. Vad sa du, Albin? Du förtjänar fan walkat nu alltså. Jag förtjänar fan Messi Team of the Week, yeah, okej? Okay? Så let's go! Hook your boy up! Yay! Det är ändå 45k-pack. Nu, jag blev så här lättad nu. Okej, okay. Let's go. Jag höll på med den här fucking SPC'en i seriöst 40 minuter typ. Kom igen, mark your matchup. Jag behöver lite content till er, okej? Okay? Yay, ge mig walkout! Vad är detta? Nej, det är ingenting. Hey, Maguire! Jag har inte fått en board down, helt ärligt. Ja, men jag måste fan dra nu. Okej, okay, du får det bra, brush. Tack för att du varit inne. Ja, vi hörs imorgon. Det gör vi. Jag tror han hade, alltså han bara, det räcker, det har tagit för lång tid. Han kände stressen som jag kände. Han kände den. Låt mig bara öppna fucking pack och bli klar med det här. Snälla. Road to the final! Alan! Alan! Yes! Yes! Fucking Alan! Let's go! Alan! Alan! No way! Det var värt att vänta, chatten! Det var värt att vänta! Det här är det bästa jag har packat på mitt konto! Alan! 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 Äntligen! Äntligen EA! Äntligen EA Sports! Äntligen! Äntligen! Äntligen!
Marky mashup också. Oh my god. Det här är min första road to the final pack. Oh my god. Vi har ju Vandekina som kommer in nu också. Vad fan kommer man in till, skriva här? Jonkan. Jonkan, jag är glad att du kom in 5 minuter, 10, en kvart, 20, 30 minuter tidigare alltså. Jag höll på med Marky matchup i legit typ 40 minuter. Jag höll på med den sista speciellt typ 20. Jag höll på att få panik. Vi får fucking Allan. Det här är det bästa jag har packat på mitt konto. Det är så skönt att bara se Allan. Jag kommer aldrig sälja honom. Min favoritcent i mitt det här året. Let's go. Jag är för hypad just nu. Det var värt att vänta, chatten, eller hur? Det var värt att vänta. Victor är tyvärr irriterad just nu. Hur mycket går han för? Oh my god, no way. Alla mina coins som jag har förlorat senaste tre veckorna. Senaste veckan, jag trodde typ 300-400k. Jag har fått tillbaks dem, chatten. Let's go. No way. Jag tror de i chatten, jag kan säga så här, de i chatten, de som varit inne i streamen när jag höll på med de här SPCs. Jag vill säga, förlåt. Jag måste be om ursäkt, men så här, det är överdrivet lång tid, jag vet, men det tog seriöst typ 40 minuter att göra mina Marky matchup. Okej, nu är ni tillbaks ifrån att kolla på stream highlighten. Och yes, vi packade Road to the Final Allan. Jag kan fortfarande inte fatta att jag packade den här Allan. Första ägare, jag spelar 4 matcher med honom. En assist. Som sagt, det här är faktiskt min favorit centimeter det här året. Jag bara älskar honom, alltså han är riktigt sjuk. Jag älskar hans guldkort. Så det här Road to the Final kortet, det är bara helt fantastiskt. Lite längre fram i videon så kommer ni se en till Road to the Final som jag packar. Jag lägger in den i slutet av videon så att ni kommer få se den istället också. Men det var inte på mitt konto, det var en av mina subskonton. Men skitsamma. Det vill visa det här, jag behöver faktiskt hjälp med det här laget. Vi har den bilden på höger mitt, tänkte jag. Jag vill verkligen ha, vänta, vi lägger in Rio Ferdinand också så vi kan ha honom. Här har vi honom. Fint kort, Rio Ferdinand. Innan jag börjar med laget, vad ska jag ha för kemistil på honom? Kommentera jättegärna i kommentarsfältet vad jag borde ha för kemistil. Jag kanske borde ha ankare på honom eller skugga. Ingen aning. Men jag funderar på något sånt här. Att skaffa in att skaffa in Eder Militao Road to the Final. Jag tror han går för typ 500k just nu. Kan få honom för lite billigare sen om han droppar och så vidare. Ja, det här kommer inte upp här nu, men skitsamma. Ni fattar vad jag menar. Han går 500k. Sen har vi Tejas inform som jag älskar hans guldkort. Jag vill faktiskt skaffa hans inform, tänkte jag. Och sen för att kunna få kemin, jag tänkte en Kanté. Okej, jag kan visa hur mycket coins jag har först. Jag har 1,3 mille. Men jag har mer coins än 1,3 mille. Som sagt, innan vi fortsätter här, gå in i er klubb och kolla vilka spel ni har. För att jävligt många non-rares går för jävligt mycket. Non-rares. Tejas sålde jag bara här. Jag tradade lite med Resilion. Men jävligt många non-rares går för ganska mycket här. Som ni ser, Fred för 3k. Alla de här sålde jag gick igenom i klubb. Gå igenom eran klubb, kolla vilka non-rares ni har. För de har gått upp ganska mycket. Vissa silvers till och med, jag sålde en silver för 10k tror jag, om han har blivit såld. Här är den här silverspel som vi sålde för 10k. Så gå in i eran klubb, kolla vilka spel ni har att sälja. Och sälj dem ifall de går för någonting. Så i alla fall, det jag tänkte visa er, vi har Kimmich jag kan sälja. Jag har 3 stycken Bellarabi jag kan sälja för typ 30k eller 25k. Sen har vi Jeremina för typ 10k också. Sen så har jag en till spel som jag kan sälja också faktiskt. Det är faktiskt Once to Watch Coutinho. Jag köpte han som jag skulle trade honom, okej. Okay? Men det som hände var att jag köpte in honom i klubb, väntade någon dag. Och sen så hade jag totalt glömt av att jag hade honom. Så gick inte jag in och kollade min klubb. Jag använde inte honom. Jag gjorde ingenting. Han bara satte min klubb. Jag hade totalt glömt av det. Så killen har gått ner till 150k just nu. By the way, han är beast. Jag testade honom i Weekly Objectives för att skaffa Weekly Objectives i Rivals. Och killen är bara sjuk i huvudet. Jag hade jättegärna velat ha honom här faktiskt. Men som sagt, hjälp mig. Jag behöver en hjälp. Jag vet inte vad jag ska göra för lag. Alltså jag vet verkligen inte vad jag ska göra för lag. Jag vill ha Coutinho som cam. Det vill jag. Men jag kan inte få in honom. För att jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag tänker på typen. För jag vill ha Allan också. Jag vill ha Allan, jag vill ha De Jong. Jag vill ha en Kanté. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet bara verkligen inte vad jag vill ha för lag. Eller vad jag borde skaffa för lag. För att om vi gör så här, vi kan köra så här också om vi vill. Nej, så här. Då är alla på kemi. Men Allan är på 7 kemi då. Men det här kan vi faktiskt köra. Men Eder Militao kanske inte får full kemi också. Men eller så gör vi så här.
Ja, oh, så kan vi göra kanske också. Jag behöver verkligen er hjälp här. Jag vet verkligen inte, alltså jag vet inte vad jag ska göra för lag. Jag har Ricardo Pereira röd. Jag kanske till och med köra Walker på högerback och göra så, och göra så här kanske. Jag vet inte. Ni hjälp mig. Alltså jag behöver vara er hjälp. Om jag säljer Coutinho och säljer allt jag har i klubben, då kommer jag ha ungefär 1,6 mille kommer jag ha om jag säljer allting. Men så jag behöver verkligen, jag behöver hjälp. Hjälp mig. Hjälp. Jag vet inte vad jag ska ha för lag. Det enda jag vill är att kunna köra antingen 4-1-2-1-2 andra versionen eller 4-2-3-1. Och så vill jag inte ha typ spelare som Firmino. Jag vill ha spelare som jag gillar, så här små spelare, snabba spelare som har pace och bra avslut och sånt. Så hjälp mig med det. Så som sagt, det här är spelare jag vill helst ha. Det är typ de här. Griezmann kan jag byta ut. Jag kan byta ut Dembele ifall ni har bättre förslag. Politano vill jag också verkligen spela med. Så om ni kan få in Politano hade varit nice. Jag vet inte. Hjälp. Jag behöver hjälp som sagt. Så yes, innan vi fortsätter med videon, kommentera jättegärna i kommentarsfältet vad jag borde få göra lag. Om ni har ett lag, om ni har ett nice lag ni kan bygga och ni tycker att jag borde skaffa, skicka det till mig på Twitter eller Instagram DM, så jag heter RamiBoyPlays överallt. Så gå in och skicka det till mig där. Jag kommer kolla på era lag och se vad ni har skickat till mig. Men i alla fall, innan vi avslutar den här videon så kommer jag visa ett litet klipp av en till Road to the Final jag packade på stream. Som sagt, gå in och följ mig på Twitch om ni inte har gjort det. I alla fall, vi hörs efter highlightsen, så enjoy. Okej, vi fortsätter med videon. Vi har Baran här med oss. Baran? Jo. Okej, vänta, jag måste öppna detta först. Wijnaldum och Chesney! Sorry, jag pratade lite engelska för en i chatten skrev. Jag sa Chesney. Sa du? Ja. Oh, Wijnaldum, fett bra! Okej, får se här. Kan jag få någonting i den här i? Oh, det här är något. Oh, road to the final, walkout, no way! Brasilien igen! Hey, Militao! Eder Militao! Eder Militao, no way! Eder fucking Militao! What? Vi packar Eder Militao? No! Hur mycket kostar han? Vad är detta? Vad är det som händer? Det är inte mitt konto dock. Men! Så ja! Let's go! Let's fucking go! Det är något Lantos konto i chatten. Något Lanto där. Ja, då skriver han. 500k. Vänta, jag tar på mina headset. 500k! Vilken jävla pack opening idag alltså. Nej, det är tradable. Det är tradable. Han styr. Så ni vet. Det var någon som skrev att det var fake i min förra video. Bara för inte jag rörde. Eller så här. Jag styr inte när de rör packsen. Men. Så här. Han styr kontot just nu. Fattar du vad jag menar? What? 500k rakt in i hans bank. Boom. Först packar vi Allan. Nu är det Militao. Sådär, boys and girls. Tack så fan för att ni tittade på den här videon. Ni såg att vi packade Eder Militao Road to the Final. Det var typ en kanske 20 minuter efter att jag hade packat Allan Road to the Final. Så det var ganska sjukt. Jag har packat 2 Road to the Finals det här året. Och det var de två bästa. Eller en av de två bästa. Så det var ganska sjukt. Tack så fan för att ni kollade på den här videon i alla fall. Glöm inte att subscribe på kanalen och likea den här videon om ni tittar om den. Och följ på Twitch. Så nu får vi ha det så bra. Ses vi såklart i nästa video. Ha det! So you say Palestina, get free from the Nina. Yeah, Palestina from the Nina. For all I done something that you better do. You vet ni how the tough fucked up with dunya. So yeah, you better burn free of Palestina.